Nu rullar. Roger Hansson, tränare i Rögle. Ännu en förlust den här gången. 4-2 borta mot Färjestad. Vad säger du om er prestation? Jag tycker första perioden är en ganska jämn period där vi första 10 inte riktigt är där. Kvaliteten på det vi gör är så där. Vi slår bort en hel del passningar. Sen blir vi bättre och jämnar ut spelet och även chansmässigt. Så att vi går från första, tycker jag, som en helt jämn period. Sen får vi ett boxplay där i andra och de lyckas sätta ett, om jag inte är helt fel på det. Men sen blir det ju två olyckliga byten i 30:e minuten, 10 minuter in i andra, som gör att de får 3:an och 4:an. Och lite där, det känns lite som vi liksom går ner oss och slutar spela lite. Sen lyckas vi ändå pilla in två i slutet och få lite energi av det. Sen i sista, vi har några chanser men lyckas inte sätta dit dem. Och sen på slutet känns det som att vi är ganska kraftlösa. Färjestad är duktiga på att hålla puck och gör det svårt för oss att komma åt den och spelar av mycket tid. Sen är det klart att vi har gått på fem backar ganska i princip hela matchen. Det kändes också som att ju längre matchen lider så är energin mindre och mindre. Apropå det, Almen Bibic var det ju som fick utgå i första perioden. Hur är det med honom? Almen har ingen riktig koll på det. Får väl vidare undersökningar visa. Han åkte in i sargen där men kunde inte spela vidare. Och sen så klev vi Filip också av i sista perioden. Så att, ja, så är det. Med Almen där, var det en huvudskada och vad var det som hände med Filip? Nej, Almen åkte in med fötterna före in i sargen. Så att någonting på nederdelen av kroppen. Filip troligtvis brutit handleden. Vad säger du om det då? Tungt avbräck för er med Filip? Ja, det är klart det. Men vi får se. När han är på sjukhuset nu så får vi se vad exakt. Men med tanke på hur det ser ut så är det väl mest troligt att det är så. Vad säger du annars om läget ni befinner er? Tycker du att ni behöver ha in nyförvärv eller behöver ni in mental tränare eller någonting som behövs för att förstärka det här laget för att det vänder? Vi behöver vinna. Det är det viktigaste. Sen är jag är liksom inte i någon position att säga. Det är det andra som bedömer och bestämmer om vi behöver in något annat. Ingen aning. Utan det viktigaste för oss att fortsätta jobba. Sen för tillfället räcker det inte till. Kvaliteten i det vi gör tycker jag idag så känner jag i alla fall så här med en kort analys att kvalitetsmässigt är vi inte riktigt där. I passningarna framförallt. Många gånger vi strular till det så är det vi själv som sätter oss i situationer som då ger Färjestad möjligheten att skapa någonting utifrån det. Men vi har pucken i många situationer från början som vi sen kastar bort och sen så skapar de en chans därigenom. Det behöver bli bättre. Tack så mycket. Tack själv.